är på mellandagsläger. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Vi är i Olofström också. Det är riktigt nice. Berätta lite om passet. Liksom. Ja, det är ju, terrängen är ju kuperad med väldigt mycket ris. Man ser att Jolle inte ens kommer framåt. Men jag tror att det kommer bli tufft och tajt. Så skulle du säga att en vår uppladdning ser ut inför 10 mil? Alltså jag har inte så bra koll på de andra. Min känns ganska bra. Det känns som att jag har en bra plan. Men om man kollar till målen så känns det riktigt bra. Det känns som att många är motiverade att satsa. Liksom, och alla är med på vart vi ska. 30 sekunder bara. Jag kommer ändå springa en kapp alla så jag kan starta sist. Kör. Posta den profilen, kolla en like, två like, tre like, kommentar buren i buren. Jag kan sitta på vaginat, lika enkelt som i hår nummer två. En tuff och en knuff, men det är väl en bluff. Kolla in, kolla upp. Åh fy fan, usch! Ta din dusch och raka din busch. Inte lukta usch, gå högt i kurs. Tryck på chatten denna natten, snabba ratten till rabatten. Säger jag.